tyst i klassen. Nu ska vi vara snälla och aldrig nobba en chans att jobba. Räcker inte lönen så ta flera. Det gäller bara att prioritera. Ty tiden är din egen att spendera hur du vill. Du är inkommet svar kär ill om den inte räcker till. För jobbskaparna, entreprenörerna, företagsledarna, innovatörerna eller jobbkaparna och sabotörerna, hörsplanörerna, marknadsaktörerna. Det är någonting märkligt, det är någonting sjukt. Men med höjdarna faller landar de oftast mjukt. Nästan som upphävd gravitation. Fallskärmsavtal kontra avtalspension. Men de förtjänar en belöning för sitt samhällsengagemang. Låt oss ge dem en bonus i form av ett saftigt lavemang. Jag som trodde löner kostar pengar som bättre kommit aktieägarna till det. Men jag är inte mindre storsint än jag kan erkänna när jag har fel. Man anställer visst folk på grund av sin samhällsmoral. Och vinster är mest en bisak, knappast värda att föras på tal. För jobbskaparna, entreprenörerna, företagsledarna, innovatörerna eller jobbkaparna och sabotörerna, förstplanörerna, marknadsaktörerna. Det är visst ett moraliskt ansvar gentemot samhälle och folk. För att förstå hur det hänger samman kan vi snog en slipad arbetsmarknadshåll. Att ta mer med den ena handen än den andra handen ger. Är visst rättvist och moraliskt om vi blott blundar för vad vi ser. Låt oss tacka dem så hjärtligt för deras samhällsengagemang. Låt oss ge dem en bonus i form av ett präktigt lavemang. Kommunister, anarkister skapar blott arbetsmarknadskonflikter. Men lill Christer, se bortom detta på våra fina marknadsaltruister som vet att föra sig med både känsla och elegans. När hela aktiehavet stormar i en vild erotisk djur och dans. Idiotum ad infinitum med en klackspark rakt i ditt skrotum. Ett memorandum till RX-skaftum. Din absurdum, välfärdskastratum. Vakthavarna och bevararna, avklasslagarna, välfärdsbegravarna, Karlbildarna, Littorinarna, Reinfeltarna och Andersborgarna. Det är något som inte synkar, det är något som känns fel. Det ska man rationalisera, att gynna fåtalet över fler. En akt på det stora hela tycks det fullständigt irrationell. Men som avslutning på låten, låt om oss göra något fint och snällt. För de behöver vår uppmuntran i sin förstoppade arrogans. Låt oss ge dem en bonus i form av ett saftigt lavemang.